Hej och välkomna till en ny YouTube-video med mig, Fredrik Stenberg. Idag ska vi köra lite så här storytime. När jag dejtade en rik Östermalmsdubbe. Det var väldigt händelserik men väldigt speciell och konstig del av mitt liv. Så häng med! Det var så här att det finns en hemsida som heter Cruiser som kallas QX. Tänker typ som Tinder, Badoo, fast en hemsida som bara är till för HBTQ-människor. Och där hängde ju lilla 15-åriga Fredrik som bara la. Och sedan där så kom den, så började det skrivas, nu började en man skriva till mig som heter typ Östermalmsman. Och jag tänkte, Östermalm, Stockholm, trevligt, fint, inte så mycket mer på det här. Men sen så började jag skriva mer och mer och mer. Och han ville att jag skulle jättegärna gå upp till honom. Han ägde ett cateringsföretag bland annat. Och liksom, jag bara, men det låter väl trevligt. Men han bara, du behöver inte vara rädd. Jag bjuder upp dig på en resa. Och du får ta med en valfri kompis och bjuder en resa med. Så du känner dig rädd. Och jag bara, åh. Så jag och Olivia, vi åkte upp dit, vi träffade denna mannen och grejen var att liksom, alltså grejen var att jag var 15 och han var typ 50. Alltså hör ni egentligen hur sjukt och skumt och vidrigt detta var egentligen, men liksom när jag var så ung så fattade inte jag hur fel detta var egentligen. Alltså jag gjorde inte så mycket fel, det var egentligen han som var snuskig och äcklig. Men jag träffade honom och Olivia, alltså jag var lite småtrött så vi ser på för att titta vad han var jobbig med Olivia. Så att han gjorde små saker som han trodde att jag skulle uppskatta, men jag bara tyckte det var jobbigt. Men grejen var att han var så rik, han var så, alltså han hade en våning på Östermalm och liksom det var kaos, han... Och likadant så åkte vi taxi överallt, liksom han var för lat, skulle vi bara gå 500 meter? Han bara, nej det tar vi taxi till, och jag bara, vi kan ju gå, han bara, nej vi är för fina för taxi, jag bara, vi är för fina. Det var mat i mig, det är dyr, lyxig mat, han köpte saker till både mig och Olivia, har fått saker för flera tusentals kronor. Och liksom det spårade, det var kaos, och han ville ligga med mig men jag ville inte ligga med honom. Och liksom var verkligen tänkt, hallå, han var 50 jag var och jag var 15, liksom han var typ 45 år äldre. Okej, han var 35 år äldre, men liksom han kom där och bara, nope, you shall not live with me. Sen även en gång så kom han ner till Norrköping och liksom att han hade pengar. Så var det ju att han hyrde Lamp Hotel, det är ett av de finare hotellen i Norrköping, deras svit. Och det var jättefin sviten och han hade fixat sig med room service och allt möjligt av de här fina grejerna. Men han skulle gå ner och köpa någonting i baren. Och sen så såg jag att det fanns ett litet guldigt kuvert, att det var fett tjockt. Alltså kuvertet var fetare än jag vet inte vad. Och sen så ville han att vi skulle ligga senare på kvällen. Och jag bara, nope, it ain't gonna happen. Och då var han bara, nej men då får vi så åka hem imorgon. Och det var inte mer med det. Sen då, när vi hade vaknat så skulle jag, så tog jag fram det här kuvertet som jag hade råkat se. Och han bara, ser du det här kuvertet? Jag bara, ja, här låg det 15 000 i kontanter du skulle ha fått ifall du hade velat bli min. Och jag bara, oh no! Jag träffade honom totalt 2-3 gånger. Alla med Olivia förutom sista gången han kom till Norrköping. Och grejen var liksom att det var min stora encounter med en... Vad ska jag kalla sugar daddy, liksom rik man, ensam, vill ha sällskap och kärlek, köper allting man vill ha. Och liksom man bodde jättestort och jättefint och liksom det värsta av allt var när jag råkade träffa hans barn. Han bara, vill du träffa mina barn? Och jag bara, ja men det kan jag väl då? Jag kommer att vara Fredrik och de var typ 25 och jag bara, de tycker att det är konstigt att hans pappa dejtar någon som är yngre än vad de är. Men liksom, jag vet inte, det kanske var en idé just i Malmstrakten. Och likadant deras toalett var jättejobbigt. De hade ett rum för badtoalett och ett rum bara för badrum. För liksom, det var tydligen fult att ha både badrumskar och en toalett i samma rum. Man bara kommer där och bara, what the fuck. Men det var i alla fall min grej med sugar daddy. Ibland kommer jag bara, jag borde ha fortsatt. Men sen kommer jag bara, nej Fredrik, du var 15-åring. Det var snuskigt, det var äckligt, det var vidervärdigt. Och du var självständig, stod upp för dig själv. Det är det som är det viktigaste. Så jag gärna blir, bye Tony. Men vill du skriva nu så bara, hi Tony. Nej, men det var allting för idag. Glöm inte gilla, kommentera, prenumerera vad du fan vill göra. Och innan ni inte alls vill så är det bara, bye bitch, vad är det? Jag väntar er, puss och kram.